allesammans och välkommen tillbaka till en ny vlogg. Åh jävla, en ny vlogg på min kanal. Just nu sitter jag Simon på bilen och på bilen. På vägen och vi har börjat vår resa uppåt i landet. För den här helgen ska vi nämligen ha en liten roadtrip. Och som det ser ut i nuläget så är det Stockholm imorgon och Uppsala på söndag. Men dagens location är hemligt för min del. För Simon har planerat allting och jag får inte veta. Så det var en liten surprise surprise. Och liksom huvudpoängen med den här roadtripen är att vi ska hämta alla sina saker i Uppsala. Så därför är Uppsala sista destinationen. Yes. För er som inte vet så började Simon plugga i början av året, men beslöt sig för att inte plugga för några veckor sedan. Så att han flyttar hem, vilket jag tycker är jätteskönt. Så det är därför han inte varit med på så mycket på kanalen på senaste tiden, och det är då för att han inte har varit hemma. Yes. Good. Nu kommer det över. Ja, det kommer. Okej, nu är vi fram på Max. Jag ska köra en snabb 50 Shades of Grey OTD. Byxor, kappa, tröja, Calvin Klein, kappa, Chiquelle, skor, Adidas, Footlocker. Häng med! Ja, nu jävlar. Äta här eller i påsen? Åh, cheese och baconmål. Nej. Triple cheese. Halloumi. Men jag vet inte om jag gillar den. Jo, det gör du. Men den där då, umami baconmål. Men det där är en umami halloumi-mål. Men den där, triple cheese-mål. Oh, mami. Vi kan inte vara så nära. Utmanar dig att klättra in där. I dare you. Du måste upp här och vinka. Hej! Jag visste att jag hade ett precis när vi träffades. Oj! Jävla! Ännu? Men vad är det kallas? Vad kör vi nu? Gränna. Tents and cocaine. Oh, and how she loved bleeding from her nose. Är du trött? Aldrig. Nu är vi framme vid första stoppet tydligen. Gränna. Ja då. Nu får jag hålla handen. Ja. Här var fint. Ja, jättefint. Öppet på polkaprinsen. Ska vi in där? Ja. Inne på alla polkagrisar. Ja. Det är obligatoriskt i Gränna tycker jag. Här var lite polkagrisar. Den vill jag. Wow. Nu ska vi fika på någonting. Ja. Inte för att jag är så hungrig, men... Nej, alltså. Men mysigt. Nej, tack. Då tycker vi prova en polkagris i Gränna, för det är hela fan hela grejen med att Gränna. Ja, men då gör vi det. Vi kan prova en här. Ja. Och prova en annanstans. Är det bra? Ja. Ja. En nu här är en. Nu är vi jättesnä. Men det skiter vi. Vi står i en sån backe, va? Ja. Nu ska du få en liten haul. Jag köpte en mugg där det står Queen of fucking everything. Det var Simon som hittade den. Den är fin. Jag vill ha det till mig själv. Sen köpte vi 4 polkagrisar. Vi köpte en med vattenmelon. En med fizzy bubblis. En med smultron. Och en med banana kids. Banana kids? Mm. Okej. Okay. Vad fin den var! Suga från vad som händer.
Nej, det kan vi inte göra förresten. Då blir den helt äcklig i båda sidorna. Mm. Smakar den bra eller? Mm. Det smakar väldigt mycket vattenbröd. Den var väldigt god. Ja. Kan man byta av en bit? Testa. Det är typ massivt socker. Massivt socker! Massivt. Wow, älskling! Gud, vad fint! Wow! King of the world! Okej, nu har vi stannat vid någon klosterruin. Var det va? Ja. Woo! Det är lite kul, Bajsia. Det är jättemycket kul, Bajs. Jag tycker det är lite häftigt. Det är bara för man kommer. Man kommer från landet. Här borta. Här ska vi gå in. Fint. Kult. Undrar om man får gå upp där. Tror du det? Här var fint. Ska vi ta en bild på dig här? Ja, jag ska ha längre bort så jag får med alla. Mm, jag ska göra mitt bästa. Chefen. Och jävla, lyssna här. Hallå. Hallå chefen. Jävla, hallå. Var är Simon? Där är Simon! Hej! Hej! Det finns inget att stå på. Location, vilket är Norrköping, där min pappa faktiskt kommer från, min riktiga pappa. Jag ska alltså vara borta i 3 dagar. Och det där är Simons packning. Och det är min packning. Så där har vi fått vårt rum. Skitsnyggt, vitt och svart. Svart golv, faktiskt skitsnyggt. Ja. Sen har vi toan här bakom. Oh. Ska vi se här vad man tänker. Så. Jag sa ju. Sa ju det. Fint. Mys, mys. Hur gick det med dörröppningen? Du gjorde fel mer än vad jag gjorde fel. Nej. OOTD, kappa som jag haft nu typ, vet inte hur länge. Shaquille, t-shirt mango, jeans mad lady, Skew River Island och väska Shaquille. Yes. Wish it was a Chanel, but it's not, it's a Shaquille. Close enough. Let's go. Jag byter skor för att jag känner att jag hade jävligt ont i fötterna redan. Så nu ska vi hitta något köpcenter, hade vi tänkt. Köpcentrum heter det väl? Centrum. Nej, jag hittade den mest random butiken som heter Pink Room. Som sålde Sigma, Milani, NYX, LA Girl, Victoria's Secret, Yankee Candle. Alltså, så random, men ja. Nice. Den heter Pink. Pink Room. Pink Room, står det? Det står Pink Shop där. I don't know. Pink Room, Pink Shop, någonting. Nu har vi hittat en restaurang som heter Enoteket, som låg långt bort. Vi fick jag väldigt länge. Och det är en italiensk restaurang. Vi hittade något som vi faktiskt tyckte verkade så jättegott. Men vi beställde pasta. Säkert drag. Så här sitter vi. En liten hörna och en bra mat. Run.
då tänkte visa upp det jag hade shoppat då. Men kan man inte tända någonstans? Här är ju så jävla mörkt. Jag kommer från Kristianstad. Jag kommer från Kristianstad. Kan du snälla prata som människa? De från Kristianstad pratar ju så. Nej. Jo. Okej, då ska vi se. Ska man prata så ska man prata göteborgska. Nej, för helvete. Okej. Är det okay. Norsk? Nej, säkert norsk. Okej, okay. Tyst nu. På Big Book köpte jag dessa här gröna byxorna. Jag tror ni ser i huset här. De är gröna. En som tipsar. Han hittade dem i grönt när jag provade dem i svart. Och jag sa att det svarta var fult. För den gröna var mycket finare. Men jag köpte dem i grönt i alla fall. Och jag fick 30% rabatt när man laddade ner deras app. Kostar 189. Simon har köpt vax. Vaxet ligger här i. Ligger något annat här, ja. Det var liksom det enda jag skulle packa först. Och en t-shirt. Så köpte jag ett liquid lipstick till Fredrika för hon ville ha den för en. Wow. Okej, okay. Sen på H&M köpte jag denna här. Nät-t-shirten, rätt så lång. Om man kollar jättenoga så ser man att den är ganska see-through. Kostar 199 kronor. Sen så köpte jag en pyjamasskjorta. Eller fast det är en skjorta men det ser ut som en pyjamasskjorta. Så ser den ut. En blå. Om man vill se snygg ut när man sover. Ja, eller har på sig pyjamas fast ändå ser snygg ut. När man sover. När man är ute. Okej. Sen det sista köpte jag på Monki. Och jag har letat efter en orange hoodie på H&M. Men den, eller jag hittade den på Poya, valde att köpa den. Så letade efter den här och den var slut. Så jag köpte en röd orange hoodie på Monki. Den lite ser god. Verkligen orange ut i kameran. Den är röd. Den är, bara som undrar. Den är inte röd. Den är, om det här är liksom röd. Nej, det där är vinrött. Nej, men den här är röd med en hint av orange. Den sa till mig i butiken. Att den är röd. Nej, att den är köpt. Så att jag hoppas att ni har gillat dagens rätt så långa vlogg. Början på vår roadtrip. Och imorgon så ska vi åka vidare mot Stockholm. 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 Yeah. Nu är vi faktiskt jättetrötta. Det är vi verkligen. Klockan är bara typ 20. Nej, hon är 28. Hon är 19:40 och maten var helt okej. Okay. Ja. Men vi var inte så trevliga på restaurangen. Nej, vi satt mest och gespa. I alla fall så tänkte jag avsluta dagens vlogg här. Och så ses vi i nästa. Hej då! Och jag vill göra den. Men åh! Vadå? Nej, men du kan inte göra. Jag vill. Du måste säga hej då! Okej, okay, hej då! Okej. Okay. Hej då! Bang! Ah. Hej då! Hej då! Men ja! En gång till. Hej då!